Jag heter Desiree Petrus Engström och är riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Och jag hoppas få ditt förtroende att fortsätta efter den 19 september när valet är till riksdag, kommun och landsting. Jag jobbar framförallt med tre frågor i riksdagen, och det är arbetsmarknadsfrågor, det är jämställdhetsfrågor, men också internationella frågor som bistånd, internationell solidaritet och mänskliga rättigheter. En fråga som jag tycker är jätteviktig i det här valet, det är hur personer med funktionsnedsättning ska komma in på arbetsmarknaden. Vi vet att jättemånga personer med funktionsnedsättning idag inte kommer in. Och därför har vi sagt från Kristdemokraterna att vi lovar 10 000 jobb till personer med funktionsnedsättning i offentlig sektor för att visa att vi går före och att vi menar allvar med arbetslinjen även för personer med funktionsnedsättning. När det gäller jämställdhet så tycker jag att våld mot kvinnor, det är ett av de allvarligaste samhällsproblemen som vi har. Och vi vet att jättemånga kvinnor lever idag i våldsamma relationer. Och det innebär att deras mänskliga rättigheter kränks. Och det är också påverkar deras fysiska och psykiska hälsa väldigt negativt. 200 000 barn lever också i våldsamma familjer. Och 80% av dem riskerar att också själva bli utsatta för våld. Därför är våld mot kvinnor ett allvarligt samhällsproblem som jag tycker att vi måste jobba vidare med. Vi måste skärpa lagarna och vi måste jobba mer förebyggande och mer offensivt. Och det vill jag fortsätta göra i riksdagen. När det gäller internationell solidaritet så vill jag satsa framförallt på kvinnor i biståndet. Och jag vill också göra mer för att skapa fred i Mellanöstern, som jag tror är en väldigt viktig fråga för att skapa fred i större delar av världen. Det är några av de frågor som engagerar mig väldigt mycket och som jag hoppas få ditt förtroende att jobba med efter valet den 19 september.